podcast gis til deg av Odds Ballklubb, Norges eldste fotballklubb, Bøhm Underholdning, din leverandør av speaker- og konferansiertjenester og Radio Grenland. I går om! I skåret! Det 30 sekunder! Og Borussia Dortmund! Åh! Velkommen til Oddcast, det episode nummer 30. Da det jo greit at vi tar med den største stjerna som på lag om dagen. Mann med 8 landskamper for Sverige, har vært verden rundt, I hvert fall Europa rundt, har spilt I Champions League og har koset seg rundt I hele Europa omtrent, Alexander Fransson. Det litt av en karriere du har hatt med store høyder og lave daler, altså det har bølget litt. Ja, det har jeg absolutt gjort, og det vel som de flesta kanske säger att en resa är inte spikrak uppåt utan det höga dalar och djupa eller höga toppar och djupa dalar liksom så att så har det varit för min del också. Alltså här är ju väldigt mycket som gått väldigt upp då. Vi ska igenom lite av karriären idag. Folk som då har bara sett dig I disse tre kampen som du har varit I Odd nå. Vem är du för en fyr som fotbollsspelare? Som sagt som person är jag ganska lugn person. Jag är ganska lugn fötterna på jorden liksom ödmjuk så men och jag tror att det speglar sig väl ganska mycket ut på planen också. Samtidigt som när man var ung så kanske man var lite mer rapp med boll och de här bitarna kanske att man vågade och testa mer och sen nu har man blivit lite äldre lite mer erfaren så nu vet man kanske sina mer styrkor och svagheter lite bättre. Och så lägger jag märke till det alltså I första kampen som du kommer in på och spelar för Odd och så denna vidunderliga 1-0 segern till Odd Tromsø. Spiller kommer inn på en andre gang, og du begynner å ta tak I spillere rundt deg med en eneste gang. Filip Jørgensen bort og klapper ham på skuldra. Det her går bra, Filip, kom igjen. Du en sånn type, litt sånn ledertype? Jo, men så det vel. Jeg kanskje ikke den som syns og hørs mest I et omklædningsrum, men ute på planen så gillar jeg enda å gjøre mer positiv feedback enn stå liksom skjella ut spillere, utan det vel mer det jeg tror på, og det har jeg vel varit med om själv också att med andra spelare ska jag säga man har tagit med sig vissa bitar som man har sett andra gör och jag försöker egentligen plocka saker ifrån alla jag spelar med så att det är någonting egentligen som jag vet inte det har väl funnits med från Norrköpings tiden egentligen och för där och då så tryck vi mycket på positiv feedback hela tiden. Är det något som alltså när man på något sätt blir lite sån tar den ledarrollen lite ut på banan, är det något som man lär sig eller är det något man på något sätt skönner att okej, nu börjar jag ju bli bland veteranerna, nu är jag den vuxna och här med jag går lite föran och visar ansvar eller är det en sån dynamisk grej som bara kommer av sig själv? Oj oj oj. Nej men det är väl vissa har ju saker ledaregenskaper eller vad man vill säga redan från ung ålder också så att skulle det vara en ung spelare som bar liksom kaptensbindeln och såna bitar och hade såna ledaregenskaper så har inte jag något egentligen mot såna bitar utan men som du säger så att det kanske är lite mer. Man blir lite äldre, man känner igen sig mycket I vad framförallt kanske yngre killar vad det går igenom I deras huvud. Steffen Hagen har ju första gången han blev kapten I klubben så var han 19 år. Ja, du ser. Han hade ju det tidigt liksom. Ja. Selv om han var ikke det hele tiden, men han begynte som kaptein av det den gangen altså. Og nå har han spilt snart 2000 kamper etter det, så det I hvert fall 600 ja. Snart, så det en helt enorm karriere. Du, det en måned I Skien har du hatt nå. Hvordan har tida I Skien vært til nå?
Ja, en månad redan. Det har gått fort. Ja. Nej, men det har gått fort faktiskt. Eller slutna uka så är det. Ja, nej, ja, men precis. Men det har ändå gått fort tycker jag. Och enkelt egentligen. En enkel vardag. Enkelt att ha kommit in i allting. Som sagt, jag tycker Norge och Sverige mycket likt varandra. Det känns nästan ibland som att man är hemma i Sverige. Ja. Mm. Och så är det väl så att du har väl inte kommit bort i en norrman enda som inte förstår vad du säger? Alla förstår ju svensk i Norge. Ja, ja. Ja, ja. Så det är kanon för mig. Men det är lite omvänt för dere sliter lite med att förstå allt vad vi säger. Ja, jag tror jag. Vissa är ju det. Jag har väl haft turen att dela omklädningsrum med några norrmän genom åren. Så att för mig, jag förstår väldigt mycket i alla fall. Så bra. Du får spørre hvis det er noe du lurer på. Ja, det er noe du ikke forstår, absolutt, Alexander. Absolutt. Du, så kommer du plutselig til Skien. Hva visste du om Odd fra før? Visste du noe i det hele tatt? Ja, men det er så klart at jeg visste hva Odd var. Så klart, man har jo klart, som svensk, du klart at du tittar også lite på de andre skandinaviske ligorna. Hva det er for lag som ligger i ligorna, hur det går och vilka är topp, vilka är, ja, men lite sådana där. Så att, nej, men det var ju klart att jag har haft koll på dels var, ja, men Odd överlag, men jag ska inte säga att jag har haft den egentligen bästa kollen, eller utan för det mycket man har hört förut har ju varit andra klubbar som kanske man har hört mer om. Ja, ja. Og så har du har møtt en del norske klubber, blant annet i treningskamper i Portugal og i Spania og sånne ting, i oppkjøringskamper på vinteren og sånt. Kanskje en del av de kampene som du ikke fikk lov til å være med på, for du satt vel med noe virus eller noe sånt nå nede der sånn? Ja, det kan det sikkert være. Ja. Ja, for du spiller med både Sarpsborg og Vålinga, i hvert fall som jeg vet om. Jo, men det stemmer. Algarve, tror jeg. Ja, Sarpsborg vet jag i alla fall att jag har spelat mot. Mm. Jag har checkat upp, du har i alla fall, nej, du spelade inte mot Vålinga för då satt och så på, men så det, men var det vanskelig valg for deg når Odd da kommer på banen i og med at overgangsvinduet på en måte stengt? Nej, men som sagt, jeg var ju klubblös och sen så var det ju stängt och blev lite strul där med vad som hände i somras, men nej, så sen när Odd kom in i bilden egentligen så blev jag men väldigt glad, väldigt tacksam. Jag hade ingen aning om att möjligheten fanns att göra på så sätt här i Norge, utan jag hade väl hört att det var mer kanske ligor ute i Europa till som möjligheten fanns. Så det blev bästa möjliga egentligen. Hur fick du grej på kontakten? Var det via agent eller var det klubb direkt, eller hur foregick det här? Nej, men ja, det var lite, nej, men från agent så kan jag säga. Nu ser det som du skjuler ett land, fortell mig vad är det, fortell om detta här. Nej, men de hade väl frågat lite om mig och sen har jag fått höra lite från en annan svensk kollega som jag haft att göra med tidigare, som hade pratat då med Odd, och han hade väl nämnt mitt namn för dem också, så att ja, och sen så blev agent inkopplad och ja, och sen. Vad var det för en kollega? Nej, men det är en gammal sportchef som jag har. Okej, okay, kan han ha spelat i Stabæk, tror du? Så ska jag passa det. Det är helt i orden. Det är helt i orden. Du, vad syns du så långt om Skien då? Nej, men det är som sagt, jag har inte hunnit utforska så jättemycket. Har inte, men jag tycker det är en lugn, stilla by. Så att ja, nej, men det passar mig jättebra just nu. Så att det är bara fullt fokus på fotbollen. Vad syns du om klubben så långt? Vad var första intrycket när du kom hit? Nej, men bra. Jag har fått jättebra mottagande egentligen av alla som man har träffat. Det har varit, som sagt, väldigt enkelt att komma in i allting. Så att det har varit ett välkomnande omklädningsrum. Och sen
folket runt omkring klubben också, så att det känns väldigt familjärt om jag säger så. Mm. Hvordan har klubben vært til å legge ting til rette for deg i forhold til leilighet, bil, altså sånne type ting? Ja, men jättebra. Det har inte varit några konstigheter egentligen, utan de har hjälpt till med allting, så att det underlättar väldigt mycket. Så vet jag att du har varit i en del klubber upp igenom som du har gitt litt ris og litt ros i litt medier og litt sånne ting. Fordi at man kanskje har manglet litt av det profesjonelle biten. Helt ifra toppen og ned, har jeg lest. Hvordan ser du på profesjonaliteten i Odd så langt? Ja, jeg tycker at det, allting er egentlig proffsigt skjøtt, utan man tenker på alle biter. Så att jag ser det inte som att det är något ställe som man bara kommit till och tror att vi inte gör någonting, utan det är professionellt så som det ska vara på den här nivån också, och det gäller med alla bitar, fotbollsmässiga, faciliteterna, allting egentligen. Och så är det ju nog med det att när man sitter alene i Skien dag in dag ut Så kan jeg, hvis folk i Skien sentrum har merket at internett går litt saktere, så er det sikkert for at du har facetimet med de hjemme kanskje hele tiden. Så kan det säkert vara. Nej, men det är ju klart att inte, det är väl kanske inte den optimala vardagen för mig, utan som sagt, nu har jag varit här utan min familj, vilket har varit tufft, speciellt utanför fotbollen när jag går till arbetet varje dag och är där, då, utan då är det fokus på det. Men det är väl just delen när man kommer hem till en tom lägenhet, där det brukar egentligen vara lite mer liv, lite mer stök runt omkring, så att det är klart att jag saknar dem jättemycket. Och lite kärlighet från barn och kone eller kärste och sånt, så det, man blir ju, man savner ju. Ja, absolut. Och nu har det ju inte, som sagt, nu har det gått lite för lång tid kanske. Men de kommer hit här snart, så att då blir det bra. Ja, du hade egentligen tänkt att köra hem och hämta dem rätt och sätt. Ja, så blir det. Tanken är ju att vi ska hem och hämta dem, och så kör vi över. Jag tror det blir smidigast också. Ja. Mm. Hur lång tur är det? Har du checkat? Ja, det tar mellan 7-8 timmar ungefär. Men det är görbart, så att det funkar. Det är lång tur. Det är lång tur, men vi får ta några stopp innan det, tror jag. Och så är detta då, alltså vi snackar 2 månader ish som de kommer till oss vara här sån samma dag. Hur mycket tar man med sig av personliga ting och grejer då när det är för så kort tid? Ja, det är där vi själva sitter och funderar på hur mycket som ens behövs. Mm. Men vi har tänkt i alla fall fylla upp den här bilen så gott det går. För vi har ändå bott på lite ställen, så att vi vet väl på ett ungefär vad som behövs och hur mycket man behöver. Hur dejlig blir det att se barn och kärste till helgen? Ja, men det blir underbart. Underbart. Ja, det kan jag förstå. Åh, jag hade gått på väggen. Helt seriöst, jag hade gått på väggen. Du kommer ju hit till Skien med ett bra namn, Alexander. Som alla får lite förväntningar till. Men så okay. Vet ju alla också att du har inte spelat fotboll sedan februari. Hur är formen? Ja, men den är ändå okej, tycker jag. Det är klart att jag försöker fila på det varje dag också och försöka nå någon typ av maxform här, så att, men den är helt okej, utan alltså det är inte så att man inte, absolut att man spelar match, men sen som jag sa innan, man har kommit upp i åren lite grann också, så att man har väl en viss erfarenhet ute på planen nu också, men det är klart att formen, den försöker jag maxa här så snart som möjligt. Ja, för en ting är att löpa längs gatan och hålla konditionen uppe, men fotbollformen, den dalar fort. Ja, men det gör det. Så att
speciellt ja, men som sagt, senast match var i februari, sen har jag ju ändå hållit igång där med lag, så att men det är väl nu i somras som jag inte, som det har blivit en ganska mycket egen träning. Men nej, jag tycker ändå att det har funkat hyfsat bra. Hvordan var de første 45 minutter mot Tromsø da? Ble du litt sur i beina på slutten der, eller? Ja, men det er klart. Kanskje ikke var tanken at man skulle spille 45 der heller, men så blev det, og for egen del så blev det enda bra til slut også, tror jeg. Så at, det var ändå skönt att få 45 och känna ändå att man klarar av det här också. Och så har det bara blivit mer och mer, 75 och så 80. När står Alexander Fransson 90 minuter plus tillägg? Ja, men det hoppas vi nästa match i alla fall. Viking eller 20 oktober? Eller ska du allerede nå mot Arndal? Ja, just det här. Ja, precis. Ja, men vi satsar mer mot Viking, tycker jag. Mot Viking, ja. Ja, så bra. Du, hvordan er det da å komme til en helt ny liga som du ikke vet nesten noen ting, hverken om klubbene du møter eller motstanderen spiller, eller du vet ingenting, bortsett fra det som du blir fortalt i taktikrommet? Ja, precis, men det, jeg tror det kan være, det er litt skjønt også, tror jeg. Å komme inn bare med så blanka blad ibland, så det är nästan bättre att jag inte vet hur spelarna är som jag ställs emot, utan då har man ett ännu större fokus. Och ja, så att det ser nästan som det har blivit som mer en fördel, tror jag. Vad är första intryck av norsk fotboll av de tre kamperna du har fått vara med på? Det känns som vi har mött tre olika lag som har tre olika spelstilar. Väldigt forskjelliga. Ja, så att svårt att säga egentligen, men ja, intensiv kanske. Mer så. Har jag hört i alla fall egentligen sen innan att den ska vara mer kanske. Det är mer intensivt här kanske än vad Sverige är, om jag säger så. Men så ser jag ju det att du är god till att skapa rum för dig själv i kamperna. Plötsligt så sitter du med 10 kvadratmeter runt dig som inte har folk på. Du är god att finna ytor. Jo, men det är som jag säger, man har blivit äldre, man blir mer erfarenheter och vet kanske mer vart på planen man ska befinna sig i olika situationer. Speciellt i Tromsø-kampen, första kampen, så var bara, oj, se här du, här är det en som har spelat fotboll för. Ja. nej men så är det väl, men det är väl också så här, ja, från första början när man kom upp också, så jag väl tänker mycket när jag spelar. Tänker mycket fotboll, jag försöker se situationer innan de uppstår egentligen, utan så att jag tänker ändå väldigt mycket när jag spelar och vart man kanske ska befinna sig, vart kan bollen komma i nästa led. Spännande. Jag gläder mig att se fortsättelsen med den. Du, och så är det ju nog med det att du havner ju här i Odd. Var inte egentligen planen att du skulle hem till Norrköping? Jo. Egentligen. Så var det väl så. Sen blev det inte. Sen blev det bara rörigt egentligen allting. Och det blev inte av nu. Av olika anledningar. Så som sagt. Så nu är jag här och är tacksam över att vara här istället. Men vad skedde för nå i Norrköping? Där var kontrakten klar. Sportchefen var på plats. Och så var plötsligt så rakna allt över natten nästan. Fortell. Nej, men såklart, jag har ju haft en dialog egentligen med Norrköping eftersom jag är därifrån, och strunt samma, utan jag är därifrån, och sen så har vi alltid haft en dialog. Och alltid varit egentligen att den dagen du vill komma hem så löser vi det. Och du sa egentligen något sånt som att spelar ingen roll vad det tillbyr mig, jag kommer hem och spelar oavsett. Ja. Så är väl en sportchef som hamnar i en trafikolycka eller ett eller annat som gör att han blir sjukskriven eller något sånt då? Ja, men precis. Men man kan väl
skilja mig på att sporten ville ha dit mig, men sen har du en styrelse som inte för tillfället inte är synkade överhuvudtaget. Så att det var där det föll. Och så sitter det ju, det är ju bara människor som sitter i det styret också. Mm. Och du har varit ganska krass i kritiken din mot IFK Norrköping i gjentatt intervjuer. Hvor du har sagt at det mangler professionalitet fra toppen av og nedover. Og egentlig en del punkter som du har kommet med i en del intervjuer jeg har lest i dag. Mm. Tror du at det hadde noe med å gjøre at ok, hvis han oppfører seg sånn mot oss som klubb, ja da får han seile sin egen tro, at det sitter noen der som rett og slett tenkte litt på de intervjuene og din kritikk du har kommet med? Ja, ingen aning. Om de tänker på så sätt så tycker jag ju fortfarande då att de är på fel poster. Det tycker jag 100%. Utan de är förtroendevalda av alla medlemmar egentligen. Så att de ska göra det bästa för klubben och inte ja, egentligen då har det tjänstefolk i en klubb också som är egentligen vad man ska säga proffs på det de gör. Och de ska få egentligen alla vad ska man säga all ja, men 100% i mandat till att göra grejerna. Ja. Men i det här fallet så var det inte så. Nej. Utan så kommer styrelsen och överstyrer det hela saken. Precis. Vad tänker du om det? Nej, men var bara öppen från början. Mer så. Så hade liksom då det inte varit något problem egentligen, utan ha en öppen dialog. Prata med mig direkt istället för att gömma sig. Och så har jag också läst det att uansett hur bra tillbud är så kommer du aldrig till att spela för en annan svensk klubb än Peking. Nej. Varför? Så är det. Varför? Nej, men det är väl också det, som sagt, jag född och uppvuxen i staden. Min familj är därifrån. Sen är det egentligen också mycket att nej, men jag kan inte se mig helt enkelt i några andra färger i Sverige än så vill jag aldrig spilt i huvudstaden eller i Göteborg eller i Malmö eller nej, alltså det är egentligen inget som jag tänker på, utan när det varit Sverige så har det varit egentligen Norrköping som har varit i huvudet först också, så att så är det väl förmodligen sen vart efter också. Hur var det växa upp i Norrköping? Nej, men bra. Alltså också lugnt, stilla ställe. Som sagt, inte för storstad. Ett enkelt liv och liksom vuxit upp med familj hela vägen, så att det var bra. Fortell om Lindö. Om Lindö. Ja, det var väl där man började sparka på bollen en gång i tiden. Och sen så blev det väl egentligen mer sen blev det mer ska man säga professionellt, eller blev mer seriös fotboll, och då klev man över till IFK istället. Fortell mig, vad är kompisprisen? Ja, kompispriset. För du har en egen, du har en Alexander Fransson kompispris som är uppkallad till dig i Lindö. Ja, det stämmer, men det tror jag hände, det är egentligen på deras begäran, utan det är inget som egentligen som jag har något med att göra, utan ja, det står mitt namn, men de valde att använda spelarutbildningspengarna som de fick när jag klev från Norrköping till Basel då. Så valde de att ge den till de bästa, och blir det här, bästa kompisarna i årskull 13, tror jag. Okej. Okay. Vad ska till för att vara en god kompis? Ja, det en bra kompis. Nej, men det är väl allt. Bra kompis är väl, finns ju alltid där när du behöver den. Så är det ju.
Så är det ju. Så att, men det är en pris som du i alla fall inemellan reser bort för att ge ut själv. Jo, men det har blivit, när man har varit hemma vissa gånger så har det funkat bra. Så att då har jag ställt upp och varit här och delat ut det. Vad betyder Lindö för dig? Nej, men det är mycket. Det är egentligen där man har vuxit upp. Så att, det är ju bara en liten... Jag vet inte hur det är här omkring dem, men Lindö ligger men lite utanför staden. Så att det är egentligen där man är född och uppvuxen. Så att det betyder mycket. Och en dag hoppas väl jag kunna få mina barn att växa upp där också. Ja, har du någon sån barndomshem där framdeles, eller är det någon sån tillhörighet? Nej, egentligen inte, utan ja, mamma och pappa bor kvar i huset man växte upp. Så att de är kvar där just nu i alla fall. Och det är väl dit ut som jag tänker mig i alla fall. Sen i framtiden också. När allt är slut. När sista glödlampan är släckt. Så är det Linde. Ja, det blir det nog. Sitter där och njuter alla grekiska euror. Ja, det blir det. ja, det kommer det nog bli. Ja, så deilig. Ja. Du er 14 år, og så blir du da hentet til IFK Norrköping. Mm. Hvordan er den endringen fra å være i en slags breddeklubb til å så opp på et mer profesjonelt nivå? Mm. Allerede som 14-åring. Ja, men det blir vel, altså før da var det litt, når jeg kom opp der, da ble det, man kan si at de... Har du någon slags akademiupplägg? Ja, precis. Det blev ju akademiupplägg då. Och då blev det ju att de egentligen plockade de bästa ifrån stan. Och satt ihop i en grupp och hade som mål att egentligen varje, minst en från varje årskull som gick där skulle upp till A-laget. Liksom. Och det lyckades man väldigt bra med. Gjorde man så att men så jag vet inte det är ju nu för tiden känns som det är ja man ska jag vet inte om vi ska kasta oss in där i den diskussionen också där med akademi och bredd fotboll egentligen. Nej, och hur tidigt man ska man starta och spissa och toppa lag och sånt mm. och hur tidigt ska man gå ifrån barndomsklubben sin till en mer organiserad vardag med bättre tränare. Ja, den är jättesvår. Den är en jättesvår fråga utan vissa utvecklas ju i olika takt hela tiden som om du kanske inte är bäst när du är i den åldern 14 då, men du kanske är bäst när du är uppåt 18, 19 istället. Det kanske är då du får ditt genomslag. Ja, så att det vet man inte. Se på Solomon Owusu som måste bli 24 år för han blir fotbollsspelare. Ja, du ser. Så att det finns egentligen många fall och det finns många vägar, men sen vill man träna mer hela tiden, då tycker jag ändå man ska ha möjligheten till det och göra. Absolut, och det är ju där den stora forskjellen är på de spelarna som på måte blir gode tidigt och de som fortsätter att bli god, alltså hur mycket man faktiskt lägger i det, hur mycket man tränar, hur mycket man offrar. Ja, nej men absolut, det är ju mycket som helst. Det är ju liksom det är ju det, utan man får ju själv någonstans bara ställa in sig att vill man någonting så måste du jobba för det också. Så att jag menar, vet jag också, jag har många vänner som också hade önskat bli fotbollsspelare och fotbollsproffs, men de valde en annan väg kanske. Ja, och så blir det festing och så blir Precis. Det damer och så blir det som ödelägger allt, vet du. Ja, nej, men då står du där vid ett vägskäl. Ska du ut och ska du hänga med på festen eller ska du kanske stanna hemma och för att du har match imorgon istället? Ja, det är nog med det.
Hvordan type var du når du var barn? Var du en sånn som sto igjen på treningsfeltet hele tiden og terpet og terpet og terpet og trente og trente og trente? Eller var du en sånn som likte å dra hjem når treningen var over? Ja, när jag var mer ung då var jag mycket att jag var ute hela tiden med bollen. Sen har jag haft, jag har en storebror också så att han var väl också... Filip? Filip, ja, precis. Han har försökt få tag I en uke nu men jag har bara gitt upp. Ja, jag har sagt till han, ni svarar inte där. Alltså. Nej, men han och jag är ju... Det kanske han från första början som var min förebild också. Sett upp till han mycket. Så att han och jag, vi har haft varandra hela tiden och stått och nött på olika saker. Sen lillebror som han är fick man ofta stå I målet också. Så. När förstod både du och när förstod Filip att du faktiskt blev en bättre fotbollsspelare? Ja, det vet jag inte heller. Alltså. Kanske inte har förstått ändå? Nej, precis. Nej, men som sagt, han är otroligt stolt över min resa. Så att... nej, men han... Jag vet inte egentligen när, utan... för han så tog fotbollsspelande slut. Det här klassiska också. Mycket skador. Medans för mig bara fortsätter det bättre och bättre hela tiden. Så att, ja. När förstod du själv egentligen att aha, fotboll, ja, det är jag egentligen ganska god på. Ja, men det var väl ändå förstått ganska tidigt. Utan, som sagt, jag är född egentligen I en fotbollsfamilj också. Men det har alltid varit sen jag var liten så har jag haft bollen vid fötterna och egentligen bara varit fotboll I mitt huvud också. Inga andra sporter. Okej, lite hobby så här utanför. Men det är inte så att jag har tränat någon annan idrott utan det har bara varit fotboll hela vägen. Så. Hade du något plan B visst det inte kom att gå vägen med fotboll? Nej, jag var inte den bästa I skolan faktiskt. Så att, nej, jag valde lite när man var där I skolåldern och skulle välja vilka inriktningar och vad man skulle välja så valde jag helt fel. Vad är det? Vad valde ja, du? Jag valde någon inriktning på entreprenörskap. Valde jag. Medan jag kanske skulle valt någon typ av fotbollsskola, gymnasie till exempel. Så att det jag kom till ett vägskäl där jag fick egentligen välja också ska jag satsa fullt ut på fotbollen eller, och sen ta skolan därefter eller tvärtom. Men då för skolan som jag gick på var inte de hjälpte mig inte så mycket till att liksom lägga upp ett bra upplägg för mig. Så att då blev det att ja, när det närmade sig utan jag blev mer att jag valde fotbollen istället. Ja, men det blir ju lite sånt. Alltså när du är 18 år så får du proffskontrakt och så är du med I A-stallet och så får du din debut när du är 19. Alltså, mens du egentligen ska göra det mesta skolarbete. Ja, precis. På videregående skola. Ja. Då du ska vara ganska hektad på entreprenörskap för att ditcha den fotbollskarriären som du är I gang med och starta på då som du ser ligger som en gyllen väg föran dig med lite U-landskamper för Sverige och proffskontrakt och ja men exakt så att det kanske var egentligen de från skolans sida som gjorde valet lättare för mig också. Ja. Absolut. Ja. Det är ju väldigt många av spelarna I Odd som har kommit genom skolan som ligger på stadion. Som skola hade väl du satt pris på tänker jag. Ja. 100%. Det är någonting faktiskt som jag tycker också borde många ta efter. Faktiskt så att du går I skolan, du får utbildning samtidigt som att du kan utöva din
i det här fallet just fotboll, det vet inte jag. Det är många fler idrotter. Det är idrotter. Ja, handboll och det har ja. Varit cykling. Ja, men precis. Du kan varit, ja. Utöva din idrott ja. På skola. Liksom. Mm. Då, det tror jag mycket är vunnet för ungdomarna. Mm. Hvordan ble det da å få den første proffkontrakten med IFK? Ja, det var ju också det, som sagt, det gick ganska fort där också i början tills jag fick mitt första proffskontrakt till att helt plötsligt göra debut direkt egentligen och sen ja, och sen så var man inne i det hela och några år senare så man vunnit liksom SM-guld och sen blev vi proffs. Så att det gick ganska fort där. Ja, för det, alltså, det var ju ett äventyr. Ja. Den första tiden i IFK. Alltså, och få alltså bli seriemäster ja. Med IFK som inte har blivit det på, hur många år var det? 20 år eller? 26 år. Hur stor helt blir man i byen Norrköping då? Ja, men det är klart att det blir väldigt stort, såklart. Jag menar, det har varit en gammal stormakt som bara har legat och väntat på att någonting sånt ska ske. Men det sitter i väggarna också och det sitter i staden också. Att det är fotboll som är det största och alla egentligen staden mår efter fotbollslaget. Så att nej, när vi vann där så blev det också speciellt för vi var många egna produkter ifrån staden. Så att det blev grabbarna från stan. Liksom. Så att det blev också väldigt speciellt faktiskt. Och då ser det ju inte ut som den karriären de ska gjøre noe annet enn å bare skyrockets. Altså da snakker vi likhet på dette, så kommer jo landslagsdebuten og du er med på masse samlinger, du får en del landskamper. Altså, hvordan var det å stå midt i det å være Alexander Fransson, ung gutt på den tiden der sånn? Hvor gammel var du? 20? 21? Ja, 21. Mm. 21, 22 ble det. Ja, någonstans der. Nei, men det var det, som sagt, det gikk fort liksom. Sen kanskje man hadde lite tur også at det var just tränaren man hade i Norrköping som blev förbundskapten. Men det gick fort. I min första samlingen så var det VM-kval. Vi hade väl, ja det var VM-kval, ja. Mot Nederländerna var det, Holland. Jag kanske inte var tilltänkt att starta just den matchen. Men sen blev det lite skador på innermittfältet och sen så var det jag som stod där helt plötsligt. Så att det gick ju väldigt fort från SM-guld 2015 till flytt till Schweiz och Basel och sen ja, första samlingen där med nya förbundskapten då, så stod man och startade VM-kval helt plötsligt. Ja. Hvordan var den upplevelsen? Spille för sitt eget land? Ja, det är mäktig. Det är fortfarande gåshud när man tänker på det liksom. Har du tagit vare på den drakten? Ja, den ligger här. Tagit vare. Ja, den är hemma i alla fall. sen har jag inte fått sätta upp några grejer på väggarna än så länge. Så nej, museet kommer när du får flytta hem till Lindöön. Ja, exakt. Ja. Men då kommer jag väl få ha någon liten hörna kanske. Eller något rum i alla fall ska jag väl få till. Med alla de pokalerna du har vunnit så tränger du lite mer i ett litet hjörne. För det har ju blivit lite topp igenom. Ja, men det har blivit... Och mer hoppas jag att det blir. Ja, att, ja du har ju bara 30 år så gör ju mig. Ja, ja. Du blir hämtad till Basel. Mm. Alltså en stor makt i Schweiz. Alltså det är den största klubben i Schweiz. Mm. Och allt rejer sig runt det. Förr så var det massa andra klubbar som var minst lika goda, Young Boys och massa annat. Men då är det Basel som är, de vinner och de vinner och de vinner. Och de spelar alltid i Europa. Hur var det kommit till en så stor klubb som det med helt fantastiska unga talenter på. Ja, men det var kanske blev det. Man hamnar ju egentligen bästa bland de bästa fotbollsskolorna där och då. En otrolig egentligen språngbräda
Nej, men det var ju också, det liksom, det var första gången man flyttade från mamma och pappa också, så att så att nej, men det blev en flytt, för det första blev ingen flytt inom staden, utan det blev en flytt utanför istället, så att men det är otroligt professionellt allting egentligen, och lite, jag hade, var lite samma känsla där också, att det var mycket, även att det är en sån stor klubb, så var den ändå på något sätt familjär, att man tog hand om alla, man, utan det var inte bara oss fotbollsspelare, utan du tog hand om de tog hand om flickvänner, och de tog hand om alla, de ville att alla skulle ha det bra, för att var mycket deras mått också, har familjerna bra så kan ni fokusera mer på fotbollen. Så att, smart. Så att ja. Och så är det, alltså, det är en gyllen generation som är i Basel akkurat då. Alltså du kan name droppa någon av dem då. Ja, jag ska börja med norsken som ni alla kanske vet. Ja. Ja, Mohamed El Younoussi som blev en grannen. Vad säger ni, nabor, säger ni? Ja. Vi bodde grannar som sagt, så att vi håller fortfarande kontakten från och till, så att han betyder mycket där och då också, och sen har vi så spelar med några andra som tog andra resor också med Manuel Akanji som just nu är bland de bästa mittbackarna i världen. I Manchester City. Ja, precis. Sen har du några fler. Brilumbolo. Ja, fantastisk karriär. Ja, god på schweiziska landslaget. Alla goda. Ja, han var ju ännu yngre då när jag spelade med honom. Men man såg redan då när jag kom. Oh, herregud, vilken talang egentligen. När dere är då i den samma klubben sammen. Hvordan føler man att man är på den samma nivå, alltså att man är lika gode, eller ser du allerede att fader, han där är han är bättre än mig? Ja, det roliga, alla de här som man snackar om nu, så alla var ju på olika positioner i och för sig då. Men där och då så känner man ändå att man är jämnbra med många. Sen kanske det är någon som sticker ut lite extra. Och den som har stuckit ut har ju därefter stuckit iväg till ännu större klubbar. Men just där och då när man är i det hela, då är liksom man är där. Men det är också, det är mycket tillfälligheter i fotboll. Man får chansen i rätt matcher och man framförallt tar chansen där och då också. Och just när i Basel, då var det ju mycket, då hade du ju Europa-matcher, så att hade du chansen och gjorde bra matcher där, så ja, då oftast då är du inte kvar i Basel, utan då går du till ännu större klubbar. Och så är det på sånt sätt då, för att bli scoutad andra klubbar och sånt, och så är ju också Basel är ju omtrent så mitt i Europa som det går an att få det, med Frankrike i naboland, Tyskland naboland, alltså det är enkelt att resa dit och kika på och slipper att måste ta fly i 3 timmar för att komma till Norge liksom. Ja, nej men exakt. Så att det är ett grymt ställe faktiskt. Fantastiskt också. Schweiz i övrigt som land var fantastiskt att bo och uppleva i också. Och så är det ju nede i det lilla hjörnet av världen där, så är det så många kulturer som blir samlade också då, för det man ligger så tätt på de andra länderna runt där, så märker du det i själva byn också, att det är multikulturellt och det är spännande och vibrerande liksom, eller hur är Basel som by? Ja, den var just den, alltså just Basel var mycket, alltså det var mycket tysk del. Men ja, och sen blir det ju, vad blir det? Ännu längre ner så kommer ju den franska delen, sen har den italienska delen, så att det var ju uppstyrt på så sätt. Så att
egentligen Baselregionen och allt därifrån, där snackar man tyska helt och hållet. Ja. Pratar du tysk? Nej, det gör jag inte. Det gör jag inte. Jag har försökt ta några lektioner där, men det är också, de har ju en helt annan dialekt än tyskarna liksom, så att det blev bara för mycket. Men det är dock något jag kanske ångrar, att jag inte bara tog tag i och bara lärde mig fullt ut egentligen. Mm. Och så är det ju så att när du först kommer till en klubb som Basel, så är det ju nästan, om du vill det eller inte, så måste du nöta få med dig någon serie och cupkull. Det får du nästan bara tredd över huvudet, för att de är det bästa i landet. Ja. Hur var det att vinna seriemästerskapet två gånger med Basel, få med sig cupkull där? Ja, men det är också så där, det är vad alla förväntar sig av klubben egentligen, att du ska vinna varje år. Minst en av dem. Så att men att få uppleva speciellt dubben, det var häftigt. Men det är också, ja, oavsett vad så firar de ju. När de vinner så firar de, även att de gör en nästan till varje år. Ja, nu för tiden så har det inte varit så mycket för dem, men där och då var det ju varje år nästan de vann. Så att, men de firade lika mycket, och det är bland de bästa firandena jag har varit med om. Ja, det är det. Okej, firade de länge också eller? Eller var det, jo, alltså? Men det var det. Det blir ju speciellt också direkt efter. Ja, men först, ofta så var det ju att vi vann ligan när det vann flera omgångar kvar liksom. Då blev det ju ett firande först. Och då var det också direkt ut på torget och med alla fans. Och sen när ligan var över, då när man får trofén liksom, då var det ju buss genom staden och fira igen med alla supportrar. Och sen så att det blev ju tekniskt sett tre firande på en säsong, men eftersom det blev cupen en gång också, så att det blev mycket, men det är det man spelar för på något sätt också, att få uppleva de sakerna med alla människor, alltså supportrar också, så att det. Hvordan er det også träffa på disse kampene som kommer på tirsdag og onsdag utover hele vinteren, med Champions League klokka 9 om kvelden, med flomlys, packad stadion. Hvordan er det? Men det er også noe man har vokset opp med. Bare, og sen når du står der nede og hører hymnen, da, ja, det er noe spesielt. Og sen når jeg var ung, så, eller ung, jeg er 30, jeg er ung fortfarande, du er ung. Eller hur? Du er ung. Men när jag var yngre, så kan jag säga, men då minns jag att vi den tiden, då var det något, så hade jag och tjejen, vi hade åkt till London och skulle kolla på Arsenal. För jag var, ja, men jag höll på Arsenal när jag var yngre. Så var vi tittade på en match, och sen bara, vad blir det, något halvår efter, så gör jag min, alltså, start i Champions League borta mot Arsenal. Oh. Alltså, jag hör hymnen, du ser alla de här spelarna bredvid dig, du ser Wenger också, som liksom man har bara sett hela tiden. Och få gå ut på Emirates och höra hymnen, och sen, ja, när man var där och kollade som en turist till att stå där och spela ett halvår. Ja, precis. Alltså, det är surrealistiskt. Ja, men det är det. Och jag menar, det gick så fort allting där i början också, under min karriär. Hvordan var det för dig då att möta Manchester United med Zlatan på laget och vinna? Ja. Nej, men det är stort, absolut. Det är jättestort, och jag menar, Zlatan är ju liksom, ja, han är ju liksom den största Sverige någonsin har fått fram också på fotbollssida. Så att, ja, men vinna generellt, ja, dels mot United, men också att han spelade där och då. Det var också, ja, det var mäktigt alltså. Mm. Mäktigt. Alltså, en eller annan gång mitt i karriären i Basel, så hamnade du på ett utlån till Lausanne. Mm. Vad sker där? Varför blir du sent på utlån? För du spelar ju en del i Basel. Ja, men absolut. Och där och då så kanske jag hade
en rådgivare, agent som inte passade mig och som tyckte en viss grej för att det skulle kanske närma mig ännu mer VM-truppen som skulle iväg dem. Så han tryckte mycket på att vi skulle gå på lån och sen blev fallet så, och det blev absolut inte vad jag hade tänkt mig, och inte han heller, tror jag inte. Men jag vet inte, jag hade inte någon bra känsla från första början heller, för att jag tyckte ändå att speltiden som jag hade i Basel där och då så var ändå bra. Och framdeles helt ung i starten av karriären. Ja, men precis. Så att det blev väl också en liten så här felträff just på där. För då också kom man till Lausanne, då är det helt plötsligt den franska delen. Och då snackar de franska och ännu sämre på engelska än vad de var i kanske på den tyska delen. Så att det blev ingen succé där faktiskt. Och så ändå ju det då att du faktiskt då blir färdig i hela Basel, hela Schweiz. Hem igen till Sverige. Följde du att det var lite nedtur att dra hem igen på något då? Nej, egentligen inte. Alltså just där och då så mådde jag inte bra. Alltså. Hvordan då? Nej, men det var mycket, alltså. Jag vet inte. Men jag hade ingen glädje egentligen till. Då hade jag ingen glädje till fotboll riktigt. Ja, för då har du gått glipp av VM. Det gick till helsike. Ja, precis. Och karriären i Schweiz gick till helsike. Ja. Så det var liksom. Men var det bara sport som gick gärnt, eller var det, du tugglade sig till upp i topplock i tillägg, eller var det? Ja, men jag kände bara att jag behövde komma någonstans. Jag kände glädjen, och då visste jag så här, men då kanske det blev mer så här, men tryggheten i sig, att ja, men går jag hem, då vet jag att då får jag glädje igen. Mm. Ja. Så då blev egentligen fallet så att det föll väl sig ganska naturligt att det blev så. Fick du glädjen tillbaka? Det fick jag. Det var det? Det fick jag. Men ja. Ja, nej, men det fick jag absolut. Så att, det var det jag ville. Så det fick jag absolut glädje tillbaks. Och ja, sen har man väl haft sina tankar fortfarande på utlandet. Liksom. Ja, för det sitter ju någon grekare i Aten och egentligen pröver att tyske till sig dig över lang tid. De prövde ju, var det en första vinter och så en sommar och så en vinter igen. Alltså, de ville ha det. AIK Aten. Ja, precis. Vad tänkte du om det? Nej, men som sagt, när de kom den tredje gången, då tänkte man ju, ja, men de har ju koll på vem man är, och att de kommer tre gånger och säger att de är intresserade. Så det var egentligen inte så mycket att fundera på där och då. Utan jag hoppade på det och kände att det var dels en häftig steg, häftig klubb. Så det var egentligen inte mycket att fundera på där och då heller. Men, och så är det ju bara dessa Aten-lagene som är goda, ja, i hela somtrent. Ja. Men de kamperna är ju helt koko. Alltså när AIK och Panathinaikos, alltså helt sjukhus. Ja, nej, men det är galet tryck på läktarna. Speciellt i de här Aten-derbyserna. De är något, ja, något annat liksom. Men det var tråkigt. Det var också att de fick inte ha med borta supportrar, så att det blev bara. Okej. Okay. Bara liksom hemmalagets supportrar. Okej, okay, så när ni reste till Olympiakos eller till Panathinaikos, så hade ni inte med er egna supportrar in? Nej, precis. Ah. För mycket problem med de där bitarna runt omkring, med slagsmål och allt vad det var. Hvor fornøyd er du med att du valde AIK Aten? Ja, nej, men det liksom häftigt att man varit där, absolut. Men sen kanske återigen utfallet inte blev som vad jag hade hoppats. Vad skedde i AIK? Hände. Ja, dels när man kom ner dit så var det så,
Ja, men det var lite kaos. Det var lite rörigt där. Det var lite rörigt där nere när jag kom dit. Hade en tränare som var där och han bara försvann efter, jag vet inte hur länge han var där när jag kom, 3 veckor max, och sen var han borta. Men det var egentligen inte han som ville ha dit mig heller, så att men då tog man dit B-lagstränaren och sen spela av säsongen. Vi missade vi missade Europaplatsen precis, tror jag. Och då var det lite kaos när vi kom hem där på natten. Vi hade spelat borta match mot Aris. Kom hem vid 3 och då står ju de och väntar på oss. Supportrarna står där och väntar vid träningsanläggningen. Först stod de vid flygplatsen, men då fick vi ta en annan rutt. Och sen kom de upp till träningsanläggningen och skulle prata. Okej. Okay. Och de var förbannade, eller? Ja, såklart. Och sen... Ja, följde du utrygg, eller? Ja, egentligen inte. För jag hade ju inte spelat så mycket. Så att för mig var det så här, men vad ska de gå på mig för egentligen? Så jag känner mig inte otrygg, men alltså man hade ju poliser som stod emellan. Och sen guida oss till en annan rutt så vi skulle komma runt dem. Men då så smarta de är, då springer de tillbaka ut till vägen. Och sen kommer ju vi alla spelare där ändå, i klungan med alla supportrar. Så att då var det, ja. Minns killen, han var målvakten i laget, han åkte bilen framför mig och hans dörr ryckte de upp och liksom sula in och kasta bara massa ägg och liksom rakt in i bilen och ja, hoppa på bilen och allt möjligt. Så att min bil, man satt, jag körde en liten bil också, fick man, så att satt i en liten Nissan Micra, satt jag då. Så att det var inte det. Ja, precis. Det var det man fick av klubben där. Så Nissan Micra satt man i och sen målvakten tog dem hand om bra där och sen var det min tur då när jag körde. Med mig nöjde de sig mest med. Då var det någon spark där på sidan av dörren och något ägg på rutan, men sen var det ganska skönt. Alltså det är mycket rare grejer. Ja. Men allikevel, alltså, du får ju mer både seriemästerskap och cupmästerskap i Hellas. Ja, det får jag också. Hur mycket delaktighet följde du hade i de 2 medaljerna? Ja, men det är klart att man inte... Absolut, man är ju delaktig på ett sätt eftersom man är med i varje träning. Ja, precis. Så att det var väl där mycket de tryckte på och träna teamet och alla runt omkring, det vi gör det här tillsammans, alla är lika delaktiga oavsett om hur mycket man spelat eller inte spelat. Men det är väl klart, du har ju den känslan också att så mycket delaktig har man inte varit, man inte har varit ute på planen. Men jag tippar ju sån in i mitt lilla huvud att du feirer nok det seriemesterskapet til Norrköping litt hardere enn du feirer seriemesterskapet til AIK. Ja, 100%. Så jeg mener, det er... Ja, absolutt, sorry. Hvorfor blir det slutt i Hellas? Kontraktet gikk ut. Jeg hadde en liten diskusjon om... med tränaren om vi skulle förlänga eller inte, men jag sa att... det jag behöver nu är liksom speltid och komma någonstans där jag förmodligen får spela. Så att det blev, ja, kontraktet gick ut helt enkelt och sen blev det andra tankar. Hvordan var det att bo i Hellas? I Aten? I Aten är en häftig stad. Men det är en stad som har, det har ju allting egentligen. Om man trivs med värme och lite stränder och samtidigt så är det en storstad, du har liksom shopping, du har saker att göra hela tiden.
Så att det är häftigt, men sen har det ju, ja, vad ska man säga, med trafik och de här bitarna, det, infrastruktur och sånt, det är de inte bäst på där. Så att, nej. Men något de är bra på är mat. Ja, okej. Ja, men jag vet inte om jag har blivit, jag kanske har tröttnat lite på maten därifrån. På souvlaki och moussaka, ja, och stifado. Ja, precis. Det kan ha blivit för mycket. Så att just nu är jag lite så här... Tar hellre en pizza? Ja, det gör jag. Jag ser ju hellre det italienska köket faktiskt. Du, vad tänkte du då när kontrakten är färdig i Hellas, i Aten? Vad slags valg hade du egentligen då när du var färdig där? Ja, där och då ja, men det, då hade jag återigen hade en dialog i Norrköping. De ville att jag skulle komma hem redan då egentligen. Så då, och då kommer du med svärdet och sticker ja. I Norrköping och så, nej, icke proffs i något. Nej, men det var inte egentligen, nej, det var inte då, utan det var mer bara att jag kände mig inte att jag hade känslan att jag ville komma hem just där och då. Utan jag kände att jag hade velat göra ett försök till. Och då hade både du och Sara blivit så glada i värmen att det ville vara i ett varmt land. Ja, exakt. Precis. Så att, och gå i vit lintøy och ja. Se deilig ut på byn med dyre shades. Ja, precis. Så att, nej, men det var väl egentligen mer det att jag kände att jag väl får testa en gång till någonstans. Men vad tänker du? Alltså, alla vet ju att Kypros är ett kaosland. Alla vet att det en fotbollstränare där lever ja, kortare än en medels kylling på en på kyllingklickeri. Alltså det är alltså vet du förresten hur länge en kylling lever? Före den från den blir född till den blir serverad i en butik? Nej, det vet jag inte. Ja, cirka 30 dagar. Nej, det är inte mer alltså. Nej, det är cirka 30 dagar. Åh fy fan. Ja, jag vet. Och det är ju en trend som tränarna i på Kypros. Ja, ja. Men detta visste du om. Ja, ja. Att det är kaos i Kypros. Ja. Och så reiser du dit. Ja. Vem har du som dine runt dig som kommer med de goda rådene och ska vara dine män som ska göra det bästa för din karriär? Vem är som har håller på med det? Eller tar du valget själv? Nej, men det är väl klart att man får ibland har du inte jättemycket så som kommer heller som ligger på bordet så att folk snackar om ja men många säger ja men jag har intresse där ja men du kanske inte har något konkret på bordet som ligger. Så att nej men varför det blev egentligen Cypern var ju också mycket för att där och då så var det Jesper Jansson som han var sportchef där nere och hade gått snack med honom. Så att det kändes bra där och då. Kanske efter Atensvängen så kanske det inte var första prioritet i mitt huvud att kanske hamna runt omkring där utan det kanske var mer mot mer centrala delen av Europa till. Men akkurat där då så må väl spilletid bety kanske mest eller? Ja, ja men absolut. För att det går ju inte sån himla bra där nere eller? Och så är det så immar i kaos som vi pratade med stan ja. med tränare som går och tränare så. Kjetil Rekdal var väl i klubben där mens du var där var han inte det då? Jo. I 14 dagar till eller? Ja, det blev inte långvarigt för dem där. Utan det blev ju som sagt lite rörigt också. Lite kaosaktigt. Så att, ja. Jag vet inte hur mycket man ska... Nej. Hur mycket jag ska gå in på hur tiden var där egentligen. Utan det är ganska så färskt än så länge. Ja. Då har du alltså varit drygt 2 år i grekisktalande. Har du väl lärt dig grekiskt nu? Nej, inte ett ord alltså. Nej, men det är de vanliga standardord alltså.
Calimera och Calispera, Calenichta och Malacca och de här grejerna. Ja, ja. Första ordet jag lärde var Hamas. Ja. Är skål på grekiska. Ja, det är bra vet jag. Ja. Det är det. Och så träffar du en idiot och tycker du liksom så fucking Malacca. Ja. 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 Då passar det vem du säger det till, för att så kan du få ordentlig trubbel. Ja, no. Det, de slänger sig ut med det där ordet till allting egentligen. Mm. Så att man fick väl förklara att det betyder, ordet betyder mycket i olika sammanhang då. Så att ibland är det betyder Malacca som en vän, och ibland är du idiot och alltså, så att ja. Jag husker Erik Myggen Mykland gick av banan för Panathinaikos i sin sista kamp. Ja. Och då ropte han det till kameran som var där, fucking Malacca. Och då var han färdig i klubben dagen efter omtrent. För han blev bytta ut. Så det var Ja, då var han färdig. Och så är det alltså, då har vi ju varit igenom mycket av denna karriären. Mm. Och så är det ju någon klubbbytter här som jag stusser fælt på, som jag lurer fælt på vad du egentligen har tänkt på. Och så där som du säger, alltså det är kanske mycket man hade de helt stora valgene, men vad om du bara blev i Basel lite till då? Om du bara var lite längre i Basel, prövade precis. Vara lite tålmodig i Basel, för det verkar som var lite sån hand i handske klubb egentligen för dig. Ja, 100%. Och det är väl som sagt, det är väl någonting jag har tänkt på också. Har jag gjort mycket. Men sen har många sagt också till mig att du kan inte gå och älta gamla saker, utan man måste gå vidare också. Så att, men det är klart att man har tänkt på dig några gånger. För när du klarar oss hamna i Skien på 6 år efter att du har spelat Champions League i Basel, och bara, hvor gikk det gærent her egentlig? Hva var det som gikk fel? Og så var det... Nej, men som sagt, jeg vet inte, men på något sätt har jag väl aldrig egentligen slagits mig ner heller med och tyckt synd om mig själv på ställen som jag hamnat, utan jag alltid jag vet att jag har mycket i mig. Det vet jag. Så att jag i huvudet och kroppen vill få ur sig jävligt mycket. Så att det är väl något som man längtar kommer ske snart. Och så är det väl närliggande att tro att du kommer bara till att bli bättre och bättre och bättre och bättre i de nästa kamperna som kommer för Odds ballklubb. För det att fotbollsformen kommer till att sätta sig. Ja, nej men absolut, och det är väl något jag hoppas. Så att situationen som vi är nu i klubben, det är väl också en stor tro på att vi kommer lösa det. Och det är inte så att jag är här och liksom bara tar allt med en klackspark, utan jag vill hjälpa till så mycket som möjligt, och Odd ska spela i den här serien nästa år också. Mm. För jag har prövat att kika lite. Jag har inte klart att finna att du har varit med på att rycka ner med något lag någon gång. Nej. Och då blir det ju lite dumt att börja nå. Ja, så är det. Vi kan inte ödelägga den streaken. Nej, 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 nej. Nej, nej, absolut inte. Och det är ju något man har i huvudet, som du säger. Men nu när du säger det där, så minns jag lånet där när jag gick till Lausanne. Lausanne? Det gick inte. Det gjorde det, för de åkte ur. Det gjorde jag. Ja. Okej. Okay. Så korttidskontrakter och dig, det är dålig grej. Det är dåligt. Så att det blev inte bra det där. Alltså. Hvis du sitter och tänker på det vi har pratat om nu, Alexander. Vad är höjdpunkten ditt i din karriär till nu? Alltså, vad är det största du har varit med på? Oj. Nej, men egentligen det största, dels SM-guld med Norrköping. Mm. Debut till landslaget. De här åren i Schweiz var stora också. Men jag har ganska många grejer. Liksom, ja, men alla debuter.
såklart. Champions League-debuten, väldigt speciell. Sen har jag varit i, ja, varit med på OS också, olympiska spelen i Rio. Ja, det har varit en kämpupplevelse. Ja, det var häftigt. Det var häftigt att vara där. Men ja, vi hade inget, vi hade inte det bästa laget med oss dit, så det gick inget bra heller. Men det var häftigt att se allting. Och så hör man ju om OS, eller OL som vi säger då, att när man bor i dessa deltagarlandsbyn så är det alltså dessa utövarna blir som kaniner. Och de delas ut gratis kondomer överallt. Märker du någon press? Du kommer lite sån halvblond från Sverige ner där och... Nej, men för att vara så här, vi fotbollsdelen, vi fick inte bo inne i byn faktiskt. Ja, gjorde det? Nej. Vi bodde i Amazonas trakten alltså. Ja, ute i regnskogen? Ja, precis. Manaus tror jag hette staden vi bodde i och hade våra matcher. Och för att ta sig till OS-byn, då var vi tvungna att gå vidare från gruppen och då hade vi fått flytta in där. Ja, det gick så pass dåligt. Ja, ja, precis. Vi åkte... Ja. Ja. Så vi kom aldrig till OS-byn, men vi var där typ några dagar innan allting skulle börja, så var vi där och bara kolla läget i alla fall. Men hur länge var det i Brasil? Ja, det blev ändå nästan 3 veckor tror jag. Ja. Det var en fantastisk upplevelse. Ja, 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 verkligen. Så att, och så är det, ja, landslagsdebut, SM-guldet för IFK och så OS. Är det de tre vi kan sitta med topp tre? Eller Champions League, är det den högre kanske? Eller är det? Ja, det är kanske lite högre än en OS. Alltså OS, häftig grej. Ja. Absolut. Men det hade varit lite mer häftigare om man fick med hela paketet, om jag säger. Flytta in i byn och sådana. Ja, det kan jag säga. Ja. Den kan jag se. Du, vet du mycket om Alexander Fransson? Mm-hmm. Kan du mycket om Alexander Fransson? Ja, det borde jag ju kunna. Jag syns det. Eller hur? Jag följer det. Är du klar för en Alexander Fransson-quiz? Ja, vi kan testa. Det är inte så många spörsmål jag har, men jag har någon. Och det är ju ganska enkelt också. Det är ju, alltså, hvis du ser på alla kamper du har spilt genom din karriär i seniorfotboll, alltså inte för juniorlag och U19 och U21 och sånt, men som seniorspiller, vilken fotbollsspiller har du spilt aller flest kamper sammen med? Det er en som skiller seg ut veldig. Er det så? Ja, ja. Kristoffer Nyman. Ja, ja, men det er 100. Ja, det er. Perfekt, perfekt. 157 kamper. Oh, ja, ja, se der. Neste på lista er Linus Valkvist, 129. Kristoffer Tello, 102. Så det er Kristoffer Nyman som skiller seg ut noe voldsomt på toppen der. Ja. Så det er, hva slags type er Kristoffer Nyman? Skårer enormt med mål en stund. Blev vel toppskår i Allsvenskan også? Ja, absolut. Og det er vel han som bär Norrköping på sina axlar just nu också. Så. Ja. Mm. Och så är det ju då, du har ju spilt mot extremt många spelare upp igenom. Men det är också där en som skiljer sig lite ut, som du har mött flest gånger. Han spelar, i alla fall tror jag, att det är samma spelaren, spelar i Norge idag. Han också. Jaså. Han driver och roter runt bort i Moss och försöker rycka upp med Moss. Som har spelat mest emot alltså. Ja, ja, ja. Mittstopper. Åh, herregud. Tror han spilte masse i Djurgården tidligere? Nej, det kan inte jag alltså. Nej. Tim Björkström. Tim Björkström alltså. Är det han jag har spelat mest emot alltså? Var det? Jaha. Så lärde du det? Ja, det hade jag absolut inte... Og så er det to stykker som har delt andreplass. Det er Jesper Karlstrøm og Simon Lundevall. Det er de tre du har spilt aller flest kamper mot. Ja, det er så. Altså. Det er de der
Djurgårdsmatchen alltså. Ja, ja, ja. Jag tror Tim Björkström är, spelar i Moss nu faktiskt också. Han börjar nog bli på värre 34, 35 eller... Ja, det kan stämma. Något sånt då tror jag. Jag är inte kan när det måste. Och så har du varit med på självklart massa grej, vet du, massa stora segrar och allt möjligt. Hvis du ser på skiter i U19 grejer och Youth League och ja. Sånting, men topp topp topp. Vad är den aller största segern du har varit med på? Alltså resultat eller? Ja. Oj. Oj, oj, oj. Det är en ganska stor seger. På bortebanan till och med. Borta. Åh, herregud. Nej, det har ju varit otroligt mycket matcher som jag inte... Ja, vi må tillbaka till Schweiz. Ah, ja, det kan vara. Men vad blev den matchen då? Är det mot Grasshoppers? Nej. Nej. St. Gallen. St. Gallen. Ja, vänta. Vad blev det? Det blev 7-1 eller något? 7-0. 7-0, ja, du ser. Ja. Ja, det var till och med sist i kampen. Ja. Ja. 7-0. Det är den största seieren du någon gång har varit med på. Ja. Husker du fler historier? Ja. Men... Jag ser då både i Schweiz och du har i Allsvenskan så har du någon ordentlig gode rackare här. Ja, men det känns som det, va? 6-0 mot Vadus. Ja, precis. Är det byen också? Ja, ja, men det är det. Är det det? Ja. Där också hade du assist. Jag är så dålig koll, men det är mycket möjligt. Det var. Så har du 6-1 mot Sirianska. Ja, ja, just det. 5-0 mot Helsingborg. Ja då, det är det. 5-1 mot GIF Sundsvall. Ja, det är goda segrar. Ja, ja. Och så har du, jag hade varit med och slått Vadus flera gånger, ja. Både ja, 5-1 också. Ja. Så det är någon ordentlig god. Och så har du då spilt en del landskamper. Och du har fått med en skicklig historia. Mm. 6-0. Vem var det mot? U21 alltså. 6-0 på U21. Ja, men du vet, jag har så dålig koll på det, men det måste ju vara typ... Nej, nu vet jag. Eller U21, det kanske inte var U21. U21. Spelade du där? Ja, men alltså, jag tänker ju, är det någon sån här San Marino eller något sånt? Nej. Det är mot Norge. Ja, det var den jag hade ju, men jag tänkte så här, vad är U21? Med Elionossi på banan för ja, Norge. Ja, det vet jag. Ja, det vet jag. Og Aursnes, som nå spiller på det norske landslaget, spilte der, okay. Blant annet. Ja. Vegard Bergan, tidligere rådspiller. Thomas Grøgaard, tidligere rådspiller, spilte på det laget. Sondre Rossbakk, ubenyttet keeper, satt på benken. Så det var mye Odd-relatert også, ja. På det laget der, som en tapt altså 6-0 for Sverige. Det var triste greier. Triste greier. Ja, det minns jag ändå, men nu när du säger det, men jag visste faktiskt inte att det var U21, men ja, det var U21. Mm. Och så har det ju gått på någon feite blemmer upp i någon så att det har tappt lite stort också. Ja. Vad är det största tapet du har varit med på då, Alexander? Kan det vara någon kan det vara mot Häcken kanske? Absolut. Ja. Vad blev det där då? Oktober 21. Ja, jag vet. I Göteborg. Det var inga rolig. Nej, i Göteborg. Ja. 0-5. Ja, det var det jag tänkte säga också. 0-5. Ja, men de var på ballen och hiver ut i det. Men det var så. Ja. Men det var ju andra halvlek vi tappade mycket där. Ja. Ja. Och så har du tappt 4-0 för Luzern. Ja. Och så har du tappt 4-0 för Ja, Elfsborg. Men nu går vi vidare ifrån det där. 4-0 för Elfsborg. Ja, det var hyggligt att prata om de stora seierne. Ja, precis. Ja. Mye triveligere det. Du, vi har noen helt vidunderlige lyttere som kommer med spørsmål til deg. Mm. Vi starter med de som har kommet inn på X, Lars Vik Tolstad. Mm. Så er det, du får jo bare svare på det du tenker at du kan svare. Hvilken spiller i Odd ser du på som den beste som er der akkurat nå? Bortsett fra deg selv da.
Ja, men som sagt, det är ju tidigt egentligen att säga. Ja, men du har ju några som... Det är ju liksom Bilal som har otroliga egentligen spetsegenskaper i sin snabbhet. Sen tycker jag dock att Filip faktiskt har stått ut ändå på ett sätt som jag gillar. Mm. Och vem är den spelaren du tänker har högst potential i Olds ballklubb akkurat nu? Jag vet ju knappt hur gamla de är heller. Men vi har ju många som är unga där. Så svårt att säga om dem, men jag ska göra det enkelt för mig och bara säga ja, men Ishak vet jag, han har ju mycket i sig, det vet jag sedan innan. Så att han har jag fortfarande höga förhoppningar på att han kommer skjuta, få fart på det. Så. Ja, det var dejligt. Ja. FMN Odd, glade Odd-gutter, spør hvor ligger problemen til Odd med tanke på de dårlige resultatene og prestasjonene? Hva er det som ikke virker? Ja, ja, men det som sagt, återigen, jag har ju bara varit här så en kort period liksom. Så att men den där enda man kan säga egentligen, vi jobbar ju stenhårt för att det ska bli bättre. Absolut. Och det har jag fortfarande stor tro på att vi kommer lösa det. Det har jag en stor tro på. Men det är väl att vi blir ännu mer synkade alla tillsammans och vi bestämmer oss mer kanske för ett sätt där det här, nu gör vi så här liksom. Och till 100%. Mm. Morten Møller, han skriver här: Walter Samuel, Brelem Bolo, Manuel Kanji, kan du fortälla lite om det? Nej, men det var häftigt, exakt. Så Walter Samuel, argentinaren. Ja, han är väl kanske egentligen, om man ser på pappret, var den största som jag spelat med. Sen var ju han, ja, det var ju i slutet på hans karriär, så var det ju. Men nej, men han var också så här en figur som han sa inte ett ord nästan i omklädningsrummet så. Okej. Okay. Men ute på planen då jävlar alltså. Men sån lugn kille verkligen. Brelem Bolo känns som vi har tagit med innan, men ja, vi har ju pratat egentligen med honom. Ja, precis. Nej, det är det. Tuffaste motspiller så långt, enten på träning eller i de kampen du har spilt? Jag vet egentligen inte. Tuffaste spelare vet jag inte. Är det någon på mittbanan, Todd, som ger lite juling på träning? Som är lite vanskelig att bryna sig på, eller en stopper, eller? Ja, nej, jag tycker inte det. Jag tycker inte det. Easy peasy, Japanese. Ja, precis. Nej, så var det inte heller. Men nej, men jag brukar ändå inte. Jag lägger mycket fokus på egentligen mig själv och försöker vad jag kan göra bättre. Alltså... Mm. Så att jag lägger inte egentligen märke till de andra så jättemycket. Eller förstår du hur jag tänker? Alltså, men det är klart att det är många som är tuffa att möta. Men till exempel om man går i en duell till exempel med, ska vi ta nu, Sondre. Ja, då har du inte mycket att sätta på reglerna, alltså, till exempel så. Det är en tank som kommer att så. Ja, alltså, men precis. Ja. Så att, han är väldigt tuff. Ja. Ja. Ranger, vad heter han för? Jökers, svenska toppspissen. Mm. Vad heter han för något? Victor. Victor, ja. Och nu uttalar rätt namnet.
Ja, du, jag vet inte, jag såg att de hade någon, var någon som hade svårt att uttala hans namn där också, så jag vet inte vad som är korrekt, men Gyökeres tror jag. Ja. Ja. Ranger Gyökeres, Isak, Haaland och Sørloth. Från bäst till minst bäst. Nej, men då är väl Haaland högst upp, ja. Absolut, och sen tror jag att ja, men för till den blev svår nu bara för det. Jag syns. Ja, men det är Haaland, Isak tror jag. Ja, det tror jag. Sørloth har jag dock för dålig koll på, ska jag säga mig. Det säger. Håll på att bli toppskorer i La Liga i fjol. Ja. Missade i sista kampen för han blev skadad, så han var ju väldigt nära, men jag är ju enig med det. Isak är ju, har haft fantastisk karriär så långt i Newcastle och är extremt vanskelig att spela mot, ser du så. Ja. Ja, men precis, ja, men då får man väl nästan ranka, för de är väl på den nivån, men Gyökeres gör det otroligt bra nu. Han kommer att bli god. Ja, absolut. Oh, absolut. Fantastiskt. Spännande. Jag har också fått in en del frågor här ifrån jag hade ett frågor till faktiskt ifrån Morten Möller. Känns det att vara fotbollsspelare egentligen som en jobb? Nej, ja, 100%. Jag jobbar med min hobby, så kan man säga. Ja. Jag älskar att gå till jobbet varje dag. Ja. Var det bäst? Nej, inte varje dag kanske. Ja. Inte varje dag kanske. Okej. Okay. Är det någon dag som är lite... Ja, men det är väl klart att det är vissa dagar är tuffare än andra, så är det. Var det bäst med att vara fotbollsspelare? Ja, men återigen, det är ju, jag får jobba med det jag älskar att göra. Så att det är bland det bästa, eller det är det bästa egentligen, att jag får jobba med det jag älskar att göra, helt enkelt. Vad är den kulaste upplevelsen du har haft, spör Theodor Martinsen här, den kulaste upplevelsen du har haft fördi du är professionell fotbollsspelare? Om det är på banan eller om det är en VIP-fest du har fått låta komma in på eller whatever? Ja... Det har hänt mycket där på fest i sidan också. herregud. Vad ska man säga? Det blir ju också så här. Det händer mycket där SM-guldsåret. Jag kan säga egentligen. Då blev det som att man blev så tajt som lag också, och det var nästan som att man spelade med sina vänner. Precis. Ja. Så att det blev nästan att du spelar med dina bästa vänner, och därför tror jag också det gick bra. Det var kul att spela hela tiden. Jag har fått en haug med svenska spörsmål. Så jag får pröva att översätta så gott jag kan. Det kommer från en som heter Viveg. Jag tippar att det är någon som är på kortelse. Mulan känner också, för vilken är den bästa tränaren Alle Fransson har haft? Blir du kallt för Alle? Ja, men det är mitt smeknamn egentligen. Okay. Alle. Ja. Ja. Den bästa tränaren du har haft? Den bästa tränaren... Ja. Man har haft några stycken, men... de har ju olika på olika sätt, men... ska man säga, han hade i Basel, alltså Urs Fischer, men han var dock ganska, ja, men han fick ändå ut mycket av varje spelare, måste jag säga, samtidigt som då hade Janne Andersson som ändå fick ut mycket av Janne tog Norrköping till guld för 26 år, så. Men det är också så här, bästa, alltså jag har lärt mig mycket ifrån varje tränare. Som till exempel som nere i Aten, så lärde jag mig mycket speciellt av Mattias Almeida som jag hade där. Han tog ju liksom in lite mer argentinsk stil i fotbollen, sydamerikansk stil i fotbollsbiten, så då fick man känna på den filosofin också, så att det är svårt att säga egentligen, men får vi säga Urs Fischer, det han gjorde med Basel där då. Spelaren är favoritstad av Skien, Norrköping och Aten.
Ja, men det blir väl, ja, men patriotiskt svar blir väl Norrköping. Ja, ja, ja. Och då kan jag lika gärna hoppa över det nästa spörsmål, så är det elitserien eller allsvenskan, så då blir väl samma svar där för att du är svensk. Ja, ja, men det blir väl kanske så. Sen har ju inte jag gjort en hel säsong i elitserien heller, så att det men nej, men allsvenskan, den är häftig på ett sätt med mycket folk på läktaren och så spår här vidare. Vem är den bästa medspelaren du har spelat med under din karriär? Oj. Oj, oj, oj. Den här vet jag, det är många som har frågat innan också, men alltså om jag bara, alltså om man lägger ihop om man tar en spelares karriär, vad den har gjort liksom och vad den har vunnit och dittan och dattan, så då är det ju Walter Samuel som är egentligen den största. Så att det blir väl tråkigt svar, men enkelt att säga han då. Ja, ja. På frigge. Och så sista här. Detta är säkert någon intern grejer som jag inte känner till. Så därför bara spöra det som står där sån. Ja. När kommer du hem till Snoka? För det första, vad är Snoka? Snoka, det är liksom det är den IFK Norrköping, de kallar Snoka. Okej. Okay. De kallas ju mycket. Peking och Snoka. Som sagt, det får väl framtiden utvisa. Ja, vi får se. Ja. Vad nå då, Alexander Fransson? Vad nå? Nå ska du vara i Norge till i hvert fall till 1. december, för då är den sista kampen förhoppningsvis spilt. Ja. Det kan jo bli noen kamper etter det også med litt kvalifisering hvis du skulle havne der. Mm. Men da havner vi rundt 15. desember. Hva så? Hva skjer etter det? Har du noen tanker? Har du noen drømmer? Har du noen planer? Ja, det skulle være gøtt å hinne med noen resa der med familien. Faktisk. Og sen, litt varmere strøk og få varme opp kroppen litt. Vært, ja. Ja. Jag har redan... Har du bokat? Nej, jag har inte bokat någonting, men det får vi ta efter vart i sådana fall. Men det är väl någonting som jag gillar att göra också, så åka iväg och resa lite. Och jag skönjer hur du har det, ja. För du kommer rätt från Cypern, ja, och rätt kallar sig igen. Mm. Alltså, jag har gjort det akkurat detsamma för 3 veckor sedan, och jag fryser ju varje dag. Ja, men jag menar det. Det är någonting när man har bott i lite varmare länder nu, så känner man att det, man kan sakna klimatet ibland. Ja. Och slippa alla jackor och stora skor och stövlar och ja, precis. Ja. Du, det blir spännande att se, vad tänker du jobbmässigt då efter att den resan är färdig? För då det som är gott då nu då, det är att man spelar fotboll helt till december och då kommer du ut och vara i toppform. Ja. Och har visat fram på norska klubbar och och då öppnar ju det europeiska övergångsmarknaden. Ja, just det. Det med en fyr som då är i superform. Ja, stämmer. Så att nej, men som sagt, jag har egentligen alla dörrar öppna. Oavsett om det, ja, om det ska vara här eller någon annanstans eller alltså, så att jag tänker att jag får ta det då. Är en bitte liten chans för att du kunde ta ett år till eller två i Skiena? Ja, men som sagt, alla dörrar öppna egentligen, så att vill bara avsluta det här egentligen först och lägga fokus på det, och sen får man ta allt eftersom. Mm. Se lite in i spåkula. Var lite lite spåman, och så ser du vad som står på lystavla i Haugesund. Den 1. december, när klockan är 18:52, 18:53-ish. Mm-hmm. Vad står på lystavlan då, och var har Odd havnat på tabellen? Ja, men vi är ju... Ja, förhoppningsvis är det ju en... Nej, men det är en seger. Det är en seger med... Kan bli en ren finale. Om vem som klarar sig i elitserien. Alltså, det är så. Ja. Ja, men det är en seger med 2-0 för oss. Och nu ligger på... Jag hoppas att vi ligger på säker mark innan dess, så att
Absolut. Så, så du kan boka en tur till varmare stråk? Ja, det kan jag. Jag hoppas att vi löser det tidigare. Så, så det blir tidlig, ja, tidlig ferie fra? Ja, precis. Ja, det är deilig. Du, Alexander, tida går fort i gode venners lag, och ja, 90 minutter har vi klart. Ja, det är så pass. Det var ikke dårlig. Nei. Så det skulle ha takk for at du kom i studio. Ja, takk for det. Hvem vi skal prate med neste uke? Jeg vet ikke. Det Anders Løkken som styrer. Vanligvis så vet jeg som regel, ja, nå har jeg visst 3 uker frem til hvem jeg skulle ha. Så jeg rekker en neste uke, og så rekker jeg en uke etter der. Men så, da havner jeg i Spania igjen. Da skal jeg ned og varme opp kroppen. Ja, det gjør det rett. Da skal jeg sitte der ned i gode 14 dager og varme opp kroppen i ja. Polen og bare sitte der med beina høyt, altså. Ja, det låter inte fel. Nej. Får lite varme i kroppen. Du, sørg for oss å komme i superform og finne en god klubb, om det Odd eller om det et annet sted i verden. Det blir spennende å følge, Alexander. Ja. Lykke til i hvert fall på ferden videre, hva som en bringer. Takk så mye. Og så må du hilse til Philip og svare og si at de kunne ha svart på det. Det skal jeg gjøre. Det er bra. Og dere andre, vi høres om en uke. Takk for i dag.